Rebecka Mirelius och ska kursleda stickkursen till helgen. Och ja, sticka kan man göra väldigt många saker. Och vad jag tänkte att vi skulle fokusera på här är att verkligen komma igång med ett större projekt som man kanske har varit lite rädd för. Jag ägnade många år själv åt att sticka vantar i parti och minut, för jag tyckte att en liten vante, det klarar jag av. Det blev snabbt färdigt, jag får ett resultat. Tröjor verkade läskigt. Det dröjde många år innan jag började sticka tröjor. Och när jag väl gjorde det så kände jag naturligtvis, men herregud, det här var väl inget. Så nu ska vi komma igång med större eller mindre projekt. Sluta vara rädd för nya moment. Och så går vi tillsammans igenom, alltså om man nu är rädd, det kanske man inte är. Vilket fall. Så går vi igenom alla momenten på en oktröja, eller vantar, eller mössa. Vilket man tycker passar en själv och vad man är i livet. Och det fina med att gå igenom det här tillsammans under helgen, det är att vi kan gå igenom, i alla fall i teorin, alla delar. Hur man lägger upp i halsen, för vi stickar från halsen och ner. Lägger vi upp halsen, ökar ut så att man får bystmåttet på rätt sätt. Lägger in ett mönster om man vill ha ett mönster. Inget mönster om man vill ha den lite mer slät, lite enkel. Hur man gör för ärmarna, hur man formar kroppen, hur man avslutar. Så att man får hela projektet genomgånget, om man säger. Sen kommer vi inte hinna sticka en hel tröja på 2 dagar. Men det är en annan sak. Vi kommer igång och vi har roligt tillsammans. Har man tur så kan man hitta garn på kon. Här är 500 gram som aldrig tar slut. Behöver man aldrig skarva. Det är en underbar sak. Kan man sticka hela kroppen på samma kon. Har man inte det så lär vi oss att skarva. Vanliga traditionella nystan. Vad vi än stöter på för problem eller frågor så tar vi hand om det och lär oss. Och så har vi